Jag heter Martin Hedblom och är försäljningschef på Virken Sverige. Idag är vi på våra demodagar ute i Furuby bergtäkt tillsammans med asfaltbolaget. Vi på Virken Group, vi är en grupp som ägs av John Deere. Vi har 5 stycken premiummärken, premiumlösningar som vi erbjuder våra kunder. Och det är då våra virkenfräsar som fräser upp gammal asfalt och återvinner asfalt för ny läggning. Vi har våra Fögele asfaltläggare som lägger asfalten. Vi har våra hamnvältar som packar och lägger ut plattar till asfalten åt oss. Vi har vårt Benninghofen-verk där vi blandar och tillverkar asfalten. Och först i kedjan så har vi då Kleman, vår Kleman-lina som krossar och återvinner sten då. Våra lösningar täcker alltså hela kedjan. Och vi är då den leverantören som kan erbjuda en hållbar produktion av asfaltstillverkning. Hej, jag heter Patrik Magnusson, jobbar på asfaltbolaget som produktionschef och platschef på Bergtäkt och asfaltverket här ute i Furuby. Även delägare då i detta bolaget, var med och startade det 2004. Redan 2004 så började vi med ett samarbete med Virken Group. Sen har det pågått hela tiden och utvecklats mer och mer. Vi började med vältar och läggare, vögel och hamn. Och sen så 2017 så började vi att även med asfaltverket, detta som är bakom oss, ett TBA 3000 med en 3-tons blandare och en kapacitet på 200-240 ton i timmen beroende på vilket väder vi har. 2018-2019 så började vi med ett samarbete med krossarna. Vi har en egen krosslina här. Enligt Virken så är den en Europas största med bara Kleman-produkter som vi är stolta över. Vi har nu även detta året 2021 även elektrifierat efterdelen på krossarna här. Så vi kör 100% på el och fungerar väldigt bra tycker vi. Ja, idag så visar vi upp hela vår kompletta krosslina med Kleman hos asfaltbolaget under våra demodagar. Så bakom mig så ser vi dels våran förkross och en konkross i mitten och så kommer ett sorteringsverk efter det då. Idag visar vi också upp våran helt nya käftkross, MC110 Evo 2. Det här är en förkross som används för krossning men även återvinning. Och det speciella med våran nya modell här är vårt Spective-system som sitter i den. Och vårt Spective-system kan man styra en hel del funktioner från till exempel sin hjulgrävare eller sin grävmaskin. När det gäller våra asfaltläggare från Fögele så är vi faktiskt med och driver utvecklingen. Vi har en unik bredd av lösningar på de här maskinerna. Vi har till exempel våra läggare 1803 och 1303 bakom mig här. Vi har matare, vi har skridar. På hamn så erbjuder vi våra kunder jordpackare som vi ser här i bakgrunden och våra tandemvältar. Vi har ungefär 90-tal olika modeller att erbjuda våra kunder. Och idag så kommer vi kunna se våran DV90 Plus lägga asfalt tillsammans med våran Fögele 1803 här hos asfaltbolaget. Våra virkenfräsar fräser upp asfalt och återvinner till ny asfalt. Här är vi marknadsledare och vi har en 80-90 olika modeller att kunna erbjuda marknaden. Vi har fräsar som V50 här i bakgrunden, men även jordstabiliseringsmaskiner, bindmedelsspridare och betongutläggare. Vi vill tacka alla besökare som har varit här idag. Det var jättekul att så många kunde komma. Vi vill tacka asfaltbolaget och Engströms för deras medverkan. Och skulle ni vilja veta mer om våra maskiner, tveka inte att kontakta oss så tittar vi närmare på vad just ni är i behov av. She had the confidence of grace to you.